Hur är ditt namn? Jag heter Anette Boman. Och du jobbar på? Ulricehamns kommun. Och du jobbar med personalfrågor? Jag jobbar med personalfrågor. Ja. Skulle du rekommendera Ulrich till något annat företag eller någon annan arbetsplats som du känner till? Det skulle jag absolut kunna göra. Det är ett otraditionellt sätt att jobba och man frigör kreativitet på ett sätt som man inte gör i vardagen vanligtvis annars. Är det något specifikt företag du tänker på? Nej, jag skulle kunna tänka mig att ha Iris-projekt igen. Okej, spännande. Ja. Ni har ju valt att ta ett Iris-projekt på en ganska stor förvaltning. Men hur många personer har specifikt varit involverade? Vi har haft 30-35 personer som har deltagit aktivt i projektet. Och det har varit tvärgrupper som... Ja, vi försökte identifiera personal som jobbade direkt mot våra kunder på olika sätt. Att, assistenter, biståndshandläggare, sjuksköterskor och lite andra personalkategorier som de som först möter människor som vänder sig till vård och omsorg. Och med tanken att det är de som kan kundservice bäst hos oss och då också de som kan utveckla det bäst. Okej. Tack så jättemycket. Tack.